Nu ska vi prata om Pythagoras sats. Och då behöver vi veta lite mera om en specifik triangel. Du sa att i en rätvinklig triangel kallas den längsta sidan för hypotenusa. Och de andra sidorna kallas för kateter. Om vi har en rätvinklig triangel. Den rätvinkel ser vi att vi har gjort en symbol för rätvinkel. Den vinkeln är alltså 90 grader. Och då den längsta sidan kallas för hypotenusa. Och den längsta sidan är alltid mitt emot den räta vinkeln. Och sen båda de andra två sidorna, de kallas då för kateter. Och då kan vi gå in på Pythagoras sats. Vad säger då Pythagoras sats? Jo, i en rätvinklig triangel är summan av kvadraterna på kateterna lika med kvadraten på hypotenusan. Och det kan vi då visa med hjälp av att ha en rätvinklig triangel. Och så kallar vi då exempelvis den här sidan för A. Den här sidan kallar för B och den här sidan kallar för C. Om den här triangeln är rätvinklig så gäller följande. Att tar vi summan av kvadraterna på kateterna, tar vi kvadraten på ena kateten, A i kvadrat, plus kvadraten på andra kateten, B i kvadrat, tar vi summan av kvadraterna, så är de lika med kvadraten på hypotenusan. Så det här gäller då om vi har en rätvinklig triangel. Och det här kallas då för Pythagoras sats. Så det är alltså Pythagoras sats. Och nu ska vi genomföra ett bevis för att se att vi verkligen kan använda oss av den. Och beviset ser ut på följande sätt. En rätvinklig triangel har sidorna A, B och C. Du kan se en bild på här. A, B och C. Och så har vi då räta vinkeln, vilken vi att C är hypotenusan. Vad gör vi sen då? Jo, vi tänker oss att vi tar den här triangeln och så flyttar vi den så att vi får en till triangel på följande sätt. Detta innebär då att den här triangeln är precis likadan som den andra. Så den längsta sidan är fortfarande längden C. Den här är kortast, ja, den har ju längden B. Och sen har vi den sidan av längden A. Och så gör vi egentligen på samma sätt igen. Vi tar precis samma triangel och så flyttar vi den så den ser ut på följande sätt. Och då ser vi att nu har vi den längsta sidan här, det är C. Här har vi den kortaste sidan, det är B. Och så har vi sidan A kvar. Och så gör vi då en sista gång, det vill säga vi gör en fjärde triangel som är precis likadan som de andra. Så vi flyttar och får då en sista triangel. Och den har ju precis som tidigare, den längsta sidan är längden C. Och så har vi den kortaste, den är ju längden B. Och sen har vi då den tredje sidan, längden A. Och då ser jag att nu har fått en kvadrat med längden C av våra trianglar. Och sen har vi fått ett utrymme här i mitten där vi inte täcker upp för våra trianglar. Och då ser vi att längden på den här kvadraten, du ser varje sida kommer längden A minus B. Hela den här längden är A och den längden är B. Då måste den sträckan bli A minus B. På motsvarande sätt, hela den är A, den är B, då blir den A minus B. Det är en kvadrat här i mitten. Så, tillsammans med tre exakta likadana trianglar. Så vi börjar med den och så lägger på tre stycken exakt likadana trianglar. Så bildas en stor kvadrat med sidan C. Det ser vi då. Vi har vår kvadrat med längden C. Som har då en liten kvadrat i mitten med sidan A minus B. Och en kvadrat i mitten. Då börjar vi kolla på den lilla kvadratens area. Som då är mitten. Ja, den får vi då ut genom att ta ena sidan multiplicerat med andra. Eftersom det är en kvadrat så tar vi då ena sidan. Tar dess längd i kvadrat. Och sen tar vi stora kvadratens area. Ja, då är ju varje sida C. Så
Så vi tar C i kvadrat. Vad gör vi sen då? Ja, vi har att varje triangel har en viss area. Varje sån här triangel. Och det är då basen gånger höjden delat på 2. Det är ju samma för alla. Vilket innebär att vi tar basen gånger höjden. Det blir A gånger B delat på 2. Och det är ju varje triangels area. Och eftersom vi då har 4 stycken likadana trianglar så kan vi ta 4 multiplicerat med varje triangels area för att få den totala arean. Så vi vet att hela kvadratens area är C i kvadrat. Det ska ju vara lika med dels då summan av alla trianglars area. Ja, vi har 4 stycken multiplicerat med och arean på varje triangel var A multiplicerat med B delat på 2. Då får vi alla trianglars area plus då den lilla kvadratens area som var A minus B i kvadrat. För alla trianglars area plus kvadratens area som är i mitten måste ju ge stora kvadratens area. Och det är det vi har ställt upp här. Och det är det här vi ska fortsätta arbeta med. Då har vi att C kvadrat är lika med 4 gånger A gånger B delat på 2. För det var varje triangels area. Och så har vi plus och så lilla kvadratens area. Så då tar vi och får ut vad C kvadrat är. Då har vi 4 gånger A gånger B delat på 2. Och då kommer vi få 2 gånger A gånger B. Plus. Och sen kan man använda kvadreringsregeln för att få ut det. Då får vi A i kvadrat minus 2 gånger A gånger B plus B i kvadrat. Och då ser vi att vi har 2 gånger A gånger B minus 2 gånger A gånger B. Då kommer vi ta ut varandra. Då får vi att C i kvadrat är lika med A i kvadrat plus B i kvadrat. Och det var ju det här som vi var intresserade av. Om vi har vår rätvinkliga triangel. Den ena sidan var A, den andra var B och den tredje var C. Så sa ju då Pythagoras sats att har vi ena katetens i kvadrat, A i kvadrat, plus andra kateten i kvadrat. Och tar summan av dem, då blir hypotenusan i kvadrat. Och det har vi nu bevisat. Så det är klart, vilket skulle bevisas. Och då vet vi att vi kan använda oss av Pythagoras sats så länge vi då har en rätvinklig triangel. Nu ska vi se några exempel på hur man kan använda sig av Pythagoras sats. Första exemplet ser ut på följande sätt. Bestäm den okända sidan i den rätvinkliga triangeln. Då har vi följande rätvinkliga triangel. Vi ser en rätvinkel. Ena kateten är 5, den andra kateten den är okänd så den markerar med x. Och så har vi hypotenusan, den är 13 och längden anges i centimeter. Eftersom vi har rätvinklig triangel, ja då kan man använda sig av Pythagoras sats. Och då ger den då att vi tar ena kateten i kvadrat, 5 i kvadrat, plus den andra kateten, som vi inte vet vad det är, men kallar för x, tar i kvadrat, ska vara lika med hypotenusan i kvadrat. Och sen återstår bara att lösa den här ekvationen. 5 i kvadrat, det kan vi räkna ut, det är 25, plus, och så har vi då x i kvadrat, lika med 13 i kvadrat, ja det är 169. Sen vi var ut x, då får vi börja se till att få x i kvadrat själv på ena sidan. Och då får vi genom att subtrahera 25 från båda leden. Och 169 subtraherat med 25 ger 144. Och sen ska vi lösa ut x. Och sen uppe till 2 så får vi 2 stycken lösningar, plus minus. Och så tar vi roten ur 144. Och roten ur 144 är 12. Så det var 2 stycken lösningar. Den ena, vi kan kalla för x1, är de positiva, det vill säga 12. Och den andra, x2, är då den negativa, det vill säga vi har en lösning med negativ 12. Men i det här fallet är vi ju intresserade av en längd, och en längd kan ju inte vara negativ. Så vi skriver en längd.
är positiv. Så vi är inte intresserade av den här lösningen. Så då har vi vårt svar. Att den okända sidans längd är 12 centimeter. Och då har vi löst det här med hjälp av Pythagoras sats. Då tar vi ett till exempel. Och det ser ut på följande sätt. Avgör om triangeln är rätvinklig. Så nu vet vi inte om triangeln är rätvinklig. Och då har vi följande triangel. Som vi märker har vi inte någon symbol för att den är rätvinklig. Utan vi vet bara hur lång varje sida är. Hur ska vi då avgöra om den är rätvinklig? Jo, om triangeln är rätvinklig så måste följande gälla. Det vill säga, för att den ska vara rätvinklig så ska vi kunna använda oss av Pythagoras sats. Och den säger då att om triangeln är rätvinklig så tar vi ena kateten i kvadrat. Ja, vilken är katet? Jag vet att den längsta sidan är hypotenusan. Den här sidan är längst, då är hypotenusan, alltså måste de här två vara kateter. Vi tar den ena kateten i kvadrat, exempelvis 9 i kvadrat. Plus andra kateten, 6 i kvadrat, ska vara lika med hypotenusan, 12 i kvadrat. Följande måste alltså gälla, att vänsterledet ska vara lika med högerledet. Ja, men då kollar vi det. Vi börjar med vänsterledet. Då har vi 9 i kvadrat plus 6 i kvadrat. Och vi räknar ut vad det blir. 9 i kvadrat är 81 plus och så 6 i kvadrat 36. 81 plus 36 ger oss 117. Så det var vänstra ledet där. Om den här triangeln är rätvinklig så måste det vara lika med högerledet. Då kan vi kolla vad högerledet är. Ja, då ska jag räkna ut vad 12 i kvadrat. 12 i kvadrat är 144. Så det är vänsterlede 117. Högerlede 144. Det innebär att vänsterled inte är lika med högerled. Vilket medför att triangeln inte är rätvinklig. Där har vi vårt svar att den är inte rätvinklig. Eftersom om man använder Pythagoras sats så ser vi att vi får olika värden på vänsterled och högerled. Det ska vi inte få. Så, alltså kan vi inte använda oss av Pythagoras sats i sådana fall. För den här triangeln är inte rätvinklig. Vi tar ett till exempel. Det ser ut på följande sätt. I en rätvinklig triangel är hypotenusan 10 cm. Och ena kateten är 2 cm kortare än den andra kateten. Och det vi ska göra då är att bestämma sidorna på den här rätvinkliga triangeln. Då kan vi sätta in vad vi vet. Vi vet att hypotenusan är 10 cm och hypotenusan är längsta sidan. Det är den som är mitt emot den räta vinkeln. Sen vet vi inte hur lång de andra sidorna är. Men om vi säger att den här sidan är x. Ja, det är ena kateten. Den andra ska vara 2 cm kortare. Det innebär att den ska vara x minus 2. För då är den ju 2 cm kortare än vad den här är. Och sen gäller det bara att bestämma värdet x. Och då har vi då Pythagoras sats. Eftersom vi har rätvinklig triangel så ger det följande. Vi tar ena kateten, x minus 2, alltihopa i kvadrat, plus x i kvadrat, är lika med hypotenusan, ta det i kvadrat. Och sen återstår det bara att lösa den här ekvationen. Och då får vi börja med att få bort den här parentesen. Och då använder vi oss av kvadreringsregeln. Som säger att vi får x i kvadrat, så har vi minus, så får x multiplicerat med 2, multiplicerat med 2, blir minus 4x. Och sen får vi plus, och så får vi 2 i kvadrat, det gör oss 4. Och sen har vi plus x i kvadrat, är lika med 10 i kvadrat,
Ja, det är samma sak som 100. Och då ser vi att vi kan samla termer av samma slag. Vi har två stycken x i kvadrat. Nu har vi då minus 4x och så har vi plus 4. Det var ju på vänstra sidan. På högra sidan har vi 100. Och vi har en andra grads ekvation här. Så kan vi lämpligt samla alla termer på samma sida. Så ser vi till att subtrahera med 100 på båda sidorna. Då får vi 2x i kvadrat minus 4x. Och sen blir då 100, ska vi subtrahera med, så blir 4 minus 100. Det blir minus 96. Det är då lika med 0. Och för att kunna lösa den här andra gradsekvationen så måste koefficienten framför x i kvadrat vara 1. Nu är den 2. Det innebär att vi delar med 2 i varje term. Då får vi x i kvadrat. Och minus. Då får vi 2x. Minus. Och så blir det då 48. Lika med. Och 0 delat på 2. Ja, det är ju 0. Sen har vi en andra gradsekvation att lösa. Och den löser då helt enkelt med PQ-formen. Och enligt PQ-formen så tar vi då och ska beräkna x. Ta det som står framför x, det vill säga minus 2, halvera det, minus 1 och byter tecken, plus 1. Plus minus, sen tar vi värde vi fick, 1 i kvadrat. Och sen ner med siffertermen och så byter vi tecken på den, så blir plus 48. Och alltihopa tar vi roten ur. Så x är då lika med 1 plus minus. 1 i kvadrat är 1. Då tar vi 1 plus 48. Det är då 49. Och så roten ur. X är lika med 1 plus minus. Och så återstår att räkna ut. Vad är då roten ur 49? Jo, det är 7. Då får vi två stycken lösningar. X1. Då tar vi 1 plus 7. Det vill säga 8. Då tar vi x2. Då får vi 1 minus 7. Det vill säga negativt 6. Så vi får två stycken lösningar. Men vi kommer att x var ju då längden på den ena katetern. Och en längd kan ju inte vara negativ. Vi är inte intresserade av den här lösningen. Utan värde på x tar vi som 8. Det innebär att ena katetern har då längden 8 cm. Och så kan vi beräkna ut då vad den andra var. För då tog vi 8 minus 2. För den var ju då 2 cm kortare. Det är lika med 6. Så då har vi vårt svar på hur lång sidorna är i den här triangeln. Dels 6 cm. 8 cm, det är längden på vardag av kateterna. Och sen hade vi då hypotenusans längd som var given från början. 10 cm. Och då är vi klar med Pythagoras sats.